Hej, hej. Hej. Du, vi tar en annan taxi. Va? Jag åker inte med såna där. Jag åker inte med negrer. Va? Vad sa du? Jag har aldrig i livet att jag åker taxi med en neger, kom. Hör du, men fuck you, ta det i häcken. Dra åt helvete. Dra åt helvete, jag hatar sådana där. Dra åt helvete.